Sam Marklund, precis klivit av isen efter sista passet för dagen. Vad har ni gjort idag? Ja, andra passet var det mycket fokus på spelvändningar och uppspel och sånt där. Förmiddagen? Vad sa du? Förmiddagen? Ja, men då kör vi alltid kamp och var lite en mot en och sånt där. Sen lite skridskor på slutet. Träningsmatchen i lördags gick väl inte riktigt som ni hade tänkt? Var det någonting därifrån som ni har gnuggat lite extra på idag? Nej, alltså där var det mer bara slarv. Jag tror alla mål är bara slarv från våran sida, så att det är väl ingen bra match, men det är väl ingenting vi har. Vi har väl pratat om det så där, men det är ingenting vi har tränat på speciellt. Nu kommande träningsmatcher, är det något speciellt ni kommer foka på för att testa vingarna lite, eller kör ni på bara som vanligt? Nej, vi kommer väl att fortsätta på det vi har tränat på. Liksom bara grundspelet, så att det är sitt, så att det blir väl att gnugga på det. Hur mycket fokuserar ni på när grundserien drar igång? Nej, men nu är det väl bara att försöka få till allt. Så att, nu är det väl inte så mycket fokus på det, utan få till alla små detaljer. Och så sen fokus väl på varje träningsmatch. Hur känner du att din egen form är? Ja, den är långt ifrån toppformen. Men det känns lite bättre. Fattar och sånt där. Jag är fortfarande lite ont av grillarna, men det känns bättre.